Vi testar den. Tror du att du känner oss bra med din vattenkropp eller? Tror du det? Du ska nämligen köpa en klocka. Det vill du göra va? Ja, det kan jag göra. Den billigaste modellen du får köpa igen. Hello YouTube and what? Puppy brothers and sisters! Ja, och idag ska vi göra någonting som vi inte har gjort på den här kanalen tidigare. Och det är att snacka skit om mänskligheten. Nej, men vad ska komma på att det är det vi ska göra? Nej, Krille och Julia har kommit på en idé att jag ska inte få säga nej till någonting. Utan jag måste säga ja till allting. Ja. Och det kan ju inkludera att vi ska in på rusta här nu till exempel. Ja, och Krille, till exempel Krille säger så här: Jackie, du måste gå och säga ja. Eller gå och krama den här tjejen. Eller ja, vad som helst. Då faktiskt. Måste jag säga ja till det. Och Jackie, vi kan börja med så här. Vill du skrika att du är en jävla idiot? Vadå, här inne? Nej, här nu. Ska skrika att jag är en jävla idiot? Vill du skrika då? Ja, kan jag göra. Ja, gör det. Jag är en jävla idiot! Ja, precis. Ni har förstått exakt vad den här videon går ut på. Shit, Jacka, alltså. Innan vi går in, vill du även skrika att du är en liten kuk? Ja, en liten kuk! Ja, ni förstår nej. Exakt hur konceptet här, kommer se ut idag. Det nu håller käften. Det är så här det kommer se ut och Jacka, han ser ju. Han är lite ivrig och nervös. Men det är den här kanalen bygger på. Jacka. Du vill väl gå fram och ta två matlådor och stå och slå dig själv på huvudet och säga att du är bongo bongo. Varsågod. Vi är framför det. Ja. Det finns där. 2 för 10. Ja. Väl vilken färg du vill ha. Ja, ska man slå du ska bara stå och slå och säga jag är bongo. Jag bara köra. Jag är bongo, jag är bongo, jag är bongo. Bongo. Tack. Okay. Ja. Du ska gå fram och fråga valfri människa ja. Om den där filten skulle kännas skönt mot din nakna kropp. Mot min nakna kropp? Mm. Om de tror att det är tillräckligt mjuk för att kunna ha när du är naken. Fan, du är sjuk i huvudet eller? Ja. Det går här och så. Ja, kör bara. Du käkar mig. Tror du den här skulle kännas bra mot min nakna kropp eller? Tror du det? Säkert jättebra. Ja, men jättebra. Schysst. Jacke? Ja? Vill du köpa den här och ha på dig den? Absolut. Mm, ja, bra. Tror att det kommer bli jättefint på dig? Ja. Mm, bra. Den kommer bli jättefin, Jacke. Tack så mycket. Jag tror det med. Mm. Fan vad du kommer på då. Jacke, vem är det där till? Flickan i källaren eller? Så där, då befinner vi oss på Kia, Imma Kamprads nästa. Ja, det, är ju, det var ju här han startade sitt sån här etablissemang för att lura unga flickor till att handla mer blockljus bara för att det skulle bli lättare att masturbera i deras ålder. Då vilket jävla imperium man har byggt upp. Ja, massa jävla blockljus och möss och skit. Ja, det har han faktiskt. Och i den här videon som ni redan har sett så är det att Jacke säger ja till allting. Så ja. Säger jag till Jacke att han ska förgripa sig på någon så ska han göra det. Kanske sen får jag han stå till svars. Nu är det så här att du kommer stå till svars för rättvisa. Ja, okej. Okay. Så att vi kommer även äta. Och där kommer vi se vad det här kommer landa på, den notan. Och det jag ska inte ha en period till att dricka, för vi åker taxi ändå. Det är så. Ja då, men ni får tugga på den. Tagning! Okej, så här är det. Jag har hittat en fake iPad. Och jag tänker fråga dig, Jacke. Gå fram och fråga någon varför de köper den här. Alltså just den där, varför den finns i lagen. Ja, den här. Mm. Okej. Okay. Mm. Jag vet inte vad man ska jobba här. Kör bara. Jack har så jävla mycket problem med sina framtänder. Och efter den här resan kommer hans konto börja hosta. Hej. Jacke, vill du betala maten? Kan jag. Ja. Pengar är inga problem. YouTube. Varför kollar du upp i taket, dumhuvud? Ja, Jacke ska betala den här måltiden. Vad ska du ta för? Jag tar en sommarfest. Ja, och jag tar en vinterfest. Nej, men jag ska faktiskt ha köttbullarna. Brorsan. Är det okej om man tar en dricka till också? Jag gör det. Ja. Det är bara att ta vad du vill. Vad tar du till, gumman? Tar du en liten kladdis? Ja, det här är ändå bara en video. Åh, vad förbannade den här. Så fort det vart att börja betala då. Jacke, vill du gå in och bakom och hjälpa till dem att diska?
Jacka, vill du slå sönder glasmonter framför dig? Jacka, vill du sjunga en nationalistisk slagsång? Jacka betalar med pengarna från G4S-rånet. Jacka, de där krukväxlarna som står där, de ska du nämligen gå fram och prova att tugga på. Det vill du, va? Mm. Klart du vill ta en liten tugga av en plastblomma. Har du något konstigt Limp Bizkit eller? Det är säkert någon som har sluntit med skithanden och sen tagit den. Eller så någon som har slått i nacken med en hammare. Ja, typ. Hallå! Brorsan, du vill väl springa och göra en kana av de där mattorna där framme? De där? Ja. Eller hur, det vill du väl? Ja, kan jag göra. Ja, men då kör vi då. 3, 2, 1. Agent! Vad sa du, afghan? Brorsan, finns ju ett litet stearinljus här. Du vill väl prova att hugga på det här, eller? Ett av de här? Ja. Vilket ska jag ta då? Ja, vi får ta valfri färg. Jacka? Ja? Mina ciggutlar? Ja. Det hade varit som du kunde gå in och köpa ett ciggpack åt mig. Absolut. Ja. Vad ska du ha för cigaretter då? Winston gröna. Man är ju som en jävla pengatång nu, för fan. Ja, framåt då, dumhuvud. Jacka, jag tänkte ifall du ville köpa de här. Det är jättefina till ditt diadem. Ska jag gå med de här nu med? Mm, det blir jättebra. Ja. Köp dem nu. Det är det bara göra. Ja, gör det. Så. Hej. Det blev jättefint, Jacka. Jag lovar, han är borta. Han kommer få hjälp där, kan jag säga. Det kommer bli jättefint det där. Det blir jättefint. Nej, tack, det är bra. Han ska ha dem direkt. Wow! Det är samma regnbågsfärg som dina favoritpolare, Jacka. Men det där är jättefint, Jakob. Sekelius och grabbar. Mm, men det där är jättefint. Ja, verkligen. Mm. Det känner mig verkligen jättebekväm nu. Det passar dig verkligen. Tack så mycket. Mm. Jackes kusin kommer ner bland oss. Det här är tjejerna när de flockas runt mig på nattklubben. Kom igen, girls, kom igen, girls. Jacka, Jacka, Jacka. Jacka, Jacka, en 18-åring kommer flygandes. Ja. Jacka vill inte ha ett husdjur hemma för att det blir så håret. Ja. Så jag tänkte att jag har fixat en isbjörn här till honom. Så den får du. Ska du köpa den, brorsan? Ja. Ska jag köpa den här? Ja. Ja. Jajamän, köp det. Klart att han vill ha den uppblåst, annars håller han på att kämpa med den när han kommer hem sen. Ja. Ja, det är mycket gåsigare för jag blåser för. Det är Jacka kvittat måste du ha så du kan visa upp socialen så du får avdrag. Det här är helt sjukt här. Varför det här? Kostar bara 99. Grubbe Sekelius hör de. Everybody. Så härlig är den här, va? Jacka behöver inte vara rädd för att dra när han dör. Jag är ju inte dum huvud. Så, det blir jättefint det där, Jacka. Han är singel än. Ja då, men det är ingen idé att ge upp. Grabbar, ni är med på film. Bra gubba, det är bra gubba. Mycket bra. Brorsan, nu är det nämligen, du ska göra den sista utmaningen här idag. Du ska nämligen köpa en klocka. Ja. Det vill du göra, va? Ja, det kan jag göra. Den billigaste modellen får köpa i Gent. Gent? Ja. Ja. Kan gå in här. Går vi in här. Det räcker att den här som hunden vill, eller? Ja, visst. Nej, förståndshandikappare. Det är inte hans fel. Det är samhället som har byggt upp honom. Okej, jag vet inte vad jag är. Den där uppe, den stora svarta. Ska du köra på den stora svarta då? Vill, ja. Vill du köpa den stora svarta agenten? Den där. Det är så här det ser ut när BS, de praktiserar, vet du. Ja, det måste vara så. Ja, det måste vara så tyvärr. Dagens samhälle, klimatet är annorlunda nu för tiden. Sådär då! Sådär, då är vi klara för idag i alla fall. Ja, och det här var en liten annorlunda idé som vi inte har gjort
tidigare och har skapat den där videon där för fan Julia då. Ja, skulle. Eller hur? Ja, men kom då för fan. Ja, men kom då din jävla. Jag ska hitta då. Ja, kom. Och jag är så jävla lös i magen, hela mitt rövhår bubblar ju. Ja, du, din mage var riktigt dålig idag. Ja. Om ni googlar på mystisk mage så får ni fram Kristoffers Bergs mage, dum i huvudet. Ja, min mage är riktigt dum i huvudet. Jag kan säga så här, Mårten snackar om 3D-axlar. Vilket jävla skär! Ja, jag har inte ens 2D-axlar. Nej, det har han inte. Han ska totalt bli sönderslagen med en liten hammare. Det ska han.